Ja, då står vi här på Hovet i Stockholm med Stefan Öhman och Daniel Ljungqvist. Dagen efter 6-3 förlusten mot Djurgården här, vad är känslorna idag? Jag tycker det var bra stämning nu på träningen och det är viktigt i en sån här tight serie att gå vidare även efter förluster. Fokusera på nästa match. Så även om det var en tung förlust så var stämningen god idag tycker jag. Jo, det var snacket efteråt var att ni gjorde en ganska bra match ändå, liksom så här på de flesta på presskonferensen tyckte att ni var det bättre laget och var det så liksom, håller ni med om det? Ja, både och. Jag tycker framåt så skapar vi definitivt tillräckligt mycket för att vinna, men man kan inte bjuda Djurgården på 6 mål som vi gjorde igår. Då är det svårt att slå dem här nere. Ja, det är lite så. Det är bra, det är känt för sin stämning här och trycket som blir. Det kändes som att på vissa händer och fötter när ni kom in så var det ganska blyga killar som kom in. Var det, upplevde ni det så eller? Nej, inte direkt. Jag tror det var med att de kom ju ut väldigt hårt och vi var medvetna om det, men det är ändå svårt när de sätter sån press som de gjorde i början på matchen. Sen så lugnade de ner sig lite och då kunde vi ta över mer av spelet tycker jag. Så jag tror det var mer att det var de som satte prägel på matchen än publiken. Men det är inte som att spela på Sunnebohov i Ljungby direkt, det är en annan sport liksom att vara här inne. Påverkas man av det liksom överhuvudtaget eller tänker man inte på det? Eller är det från individ till individ eller? Ja, det är nog ganska mycket individuellt. Jag tycker att det är ju så här man skulle önska att det var varje match liksom, oavsett om man är hemma eller borta. Men liksom, då det blir lite stämning och atmosfär, då känns det lite extra också. Då tycker jag oftast att det blir lite bättre matcher på något sätt. Om man tar de fyra sista matcherna i grundserien, de här där ni inte var fullt så bra. Så, och sen går ni in och spelar rock'n'roll-hockey här nu i 2 matcher i rad, liksom, öppet åt alla håll. Liksom, kan man förklara det? Är det att nervknutarna släpper eller vad är det som händer? Ja, enkelt så kan man nog säga att det är så att vi känner ju att vi kan spela utan press nu och har allt att vinna i matcherna. Och tyvärr så kanske vi blir lite naiva då också. Ser man igår att misstagen som straffar sig väldigt hårt. Ger det självförtroende ändå att man liksom vinner skotten ganska stort mot Djurgården borta och är kanske det bättre laget? Och på vilket sätt påverkar det en inför kommande uppgifter? Ja, alltså, jag menar, hade jag hellre förlorat skotten och tagit 3 poäng, men gör man en bra match finns det alltid ändå liksom start att ta med. Där det var värre om jag blev helt utspelad här, då har det ju känts lite jobbigare att åka till Örebro. Men nu är det som sagt, det finns mycket bra att ta med sig till den matchen och sen så liksom korrigera de här lite för enkla misstagen som vi gör. Och då tror jag det kommer att bli mycket bättre på fredag. Hur är tankarna inför Örebro nu? Har ni hamnat i ett... Det börjar bli lite glapp i den här lilla tabellen ändå. Liksom, hur tänker man inför den matchen imorgon? Nej, men det är som Stefan var inne på att jag tycker vi ska fortsätta spela med den energin och farten som vi har och framåtandan i spelet. Och sen rätta till de små grejerna så tror vi har en bra möjlighet att vinna matchen. Och det är det som vi får fokusera på, det som ligger närmast. Tabellen i sig är ganska ointressant. Det kan hända saker ganska fort. Något lag torskar 2 i rad så ser det helt annorlunda ut istället. Hur ska man vinna mot Örebro? Är det samma taktik som igår fast göra minimera misstagen? Eller hur ska man ta sig an dem? Ja, jag tror liksom vi kanske måste spela lite mer bortaspel om man säger så. Var lite tråkiga, tajtare, framförallt när vi inte har pucken. När vi sen har pucken ska vi ju gå hårt. Det är det vi visar liksom att vi är bra när vi ställer om och har fart och kan göra mycket mål framåt. Men kan vi väl se vara lite tråkigare, lite tajtare liksom utan pucken så då tror jag det kommer att bli riktigt roligt imorgon. Vad skiljer Djurgården från Örebro då? Man ska lagen emellan. Jag tycker Djurgården är lite tyngre. De kommer med lite mer fart och lite mer fysiska när de lägger ner puckarna och kommer än vad Örebro. Örebro är väl liksom, vi spelar lite mer med pucken tycker jag. Är någon speciell spelare i Örebro där som man ska se upp med? De har några stycken namnkunniga. Ja, jag tycker de har flera stycken som har mycket bra färdigheter som man får koll på. Särskilt i deras powerplay att man kanske ligger på dem lite extra. Och som slutspelskaraktär som det är nu, att man spelar lite fult på dem också. Hur kul är det att lira såna här matcher när det blir playoff, slutspel, vad man nu vill kalla det? Liksom, om man jämför med de 52 omgångar som varit innan, liksom, hur, ni som ändå är det,
bland de äldre i laget liksom, hur tänder man till extra? Ja, men alltså, det är ju det här man håller på för. Hade det bara varit en sån grundserie och inga slutspel eller kval eller någonting, då tror jag man hade blivit tröttna ganska fort. Det är liksom såklart grundserien, man ska vinna match och så här, men det där kan du kan förlora en match här och där, och det är inte hela världen, men när det är slutspel, då är det liksom allt på ett kort varje kväll och så där, och det är det som är det roliga. Det var ju en eftermatch i, vad blir det? Tisdags där mot Karlskoga hemma. Det var ju liksom proppen ur på något sätt. Nu har ni två kvar. Hur mycket ser man fram emot två sådana kanske fullsatta hemmaarenor liksom, att få spela sådana matcher? Ja, det är väldigt mycket och grymt inspirerande, och man kommer helt taggad till de matcherna. Och, jag tror det syns också att alla tänder till lite extra. Och, men det gäller bara att vi håller kylan också, så vi inte rycks med för mycket. Det är lite roadtrip här nu. Klockan är väl vid lunchtid på torsdagen här då. Ni spelar imorgon kväll först. Hur ser schemat ut framöver här idag och imorgon? Ja, det blir väl lunch nu, och sen så åker jag ner på stan och försöker hitta på om man vill gå på bio eller vad man hittar på för att driva tiden lite grann. Och sen tror jag det är värmning här imorgon, och så rullar vi mot Örebro. Det är inte så långt, så att spela där och så sen hem direkt efter matchen. Det är tätt på given där. Så det är ett halvt dygn till nästa match sen. Så bra, då tackar vi från Hovet för nu här och återkommer senare. Tack så mycket. Tackar. Tack.